Välkomna till 352. Det här är vårt andra tv-avsnitt. Och om vi ska vara lite så där härligt narcissistiska och prata om oss själva så hade vi ju 45 000 tittare på första avsnittet, Noah. Är det effekten av att vi alla fyra är samlade, kanske? Nyfikenhet på ansikten, kanske. Mm. Nu är de besvikna, så nu kommer de inte tillbaka. Nej, exakt. Nyhetens behag, kanske. Men det var ju roligt, David. Jättekul. Att så många ville titta. Också roligt. Var det du som vann budgivningen på Björklunds skjorta? Jag trodde inte att det skulle gå unnoticed, men ja, det stämmer. Ja, all right. Han hade pengar gick till, vad var det, till Expo? Ja. Mm. Han hade också den skjortan två dagar i rad, noterade. Ja, tydligen så skrev han när han la ut den i sin... ja, men Blocket annonser, vad nu är, vilken plattform han la ute på, så skrev han att den gillar tvättmaskinen. Mm. Så att det, då, mellan raderna så berättar han ju någonstans att han tvättar den mellan gångerna. Mm. Det har varit ännu cool om han hade kört den otvättad rakt igenom. Alltså skjortan hade blivit, den har blivit tröttare närmare valdagen. Ungefär som Henrik Brandao blev tröttare närmare VM-finalen. Det hade ju försvårat alliansens, alltså, regeringsbildning om han inte hade tvättat skjortan på en månad. Eller tvärtom, arbetslinjen. Förvisso, men lukten. Lukten kom med hårt arbete, det känner jag till som en man av folket och av gruvorna. Det är därför du sitter med jacka idag. Jacka och mössa på. Mm. Jag tänker på att David alltid har nya kläder när han kommer hit. Ja, jag vet. För att vara en arbetare så är det... Den här har ju inte mer syns i 08 back in the days. Har den det? Ja. Ja, okej. Okay. Härligt. Jesper, hur är läget? Mm. Det har varit uppehåll, allsvenskan. Landslaget har spelat matcher. Hur känner du för ett sånt här uppehåll? Ja, men det är ju tråkigt att behöva säga det. Man fick ju upp verkligen kärleken för landslaget i somras. Det drogs verkligen med, som jag tror att alla andra gjorde också. Men landslagsuppehållet i den här delen av säsongen när vi går mot ett avgörande i alla olika regioner av tabellen är tråkigt. Det är bara så. Så att, nu börjar vi ladda upp inför helgens allsvenska som ska bli sjukt. Det här är ju det absolut sämsta landslagsuppehållet i alla kategorier. Dels för att, som du säger, att allsvenskan går in i en väldigt avgörande period, men också att alla internationella ligor precis har börjat, så man liksom... Ja, precis. Och så rycks det ifrån en. Ja. Ja, det är hemskt. Och så gäller det inte så mycket landslaget nu också. Visst, Nations League var ju det blir lite hetare, men det är så långt kvar tills det ska vara ett mästerskap också. Så att, nej, det är lite öken. Men vi ska ju prata landslaget givetvis, för det finns alltid saker att säga. Vi ska göra det. Och vi ska såklart prata allsvenskan också. Vi påminner om att vi finns på Twitter och på Facebook. Och ni kan mejla oss 352podcast@gmail.com. Och... just på Twitter är det väldigt roligt, för att där slänger vi ut lite frågor ibland. Så här, vad vill ni att vi ska prata om och sådär. Och där har ju faktiskt lyssnarna bidragit till det vi ska fokusera på lite senare. Men jag tänker att vi ska återkoppla lite till förra veckans ämne där vi pratade Brommapojkarna. Och det som hade hänt där det då var ju, kom uppgifter då, till Sportbladet från anonyma spelare att det... fanns penalism och sexism från tränaren Luis Pimenta, och resultatet av det blev ju att Luis Pimenta och assisterande tränare Gonzalo Pereira fick kicken, och dessutom så har sportchefen Daniel Majstorovic då officiellt sagt upp sig. Noah, vad tänker du? Det är ganska logiskt, känner jag ändå, att det här blev resultatet av det ändå. Ja, det var inte så oväntat. Kändes som svårt för dem att jobba vidare med det där gänget efter det. Att Majstorovic avgick. Jag trodde han skulle få sparken också, kanske. Men han verkade ju hinna inse situationens allvar själv och hoppa av. Men det är ju lite märkligt, jag tänkte på det, för med tanke då på, det man undrar är ju liksom vad som låg till grund för allt det här, hur det kunde pågå så länge och vad de gjorde för research innan de här människorna plockades in allihopa, får man säga. De gick ju på ett år från att ha en otroligt intressant grund för någonting med Mellberg och Azrodin Avalentic som tränarduo och en spelartrupp som kändes ung, samspelt, liksom, högt värderad. Det är klart att de sålde en hel del av viktiga spelare i det laget. Starfelt, IFK Göteborg, Gyökeres till Brighton. Kevin Kavran lämnade för start i Norge och vad heter han, Janosevic, va? Till AIK. Och någon till som försvann sådär. Men fortfarande, med allt det sagt, så liksom, ja, de hade ju ett framgångsrikt koncept med sig upp i allsvenskan, Brommapojkarna. Det börjar ju med att tränarduon försvinner, men sen byts ju hela laget ut och så kommer det en ny sportchef. Och nu är den nya sportchefen och den nya tränarduon borta, och det är deras trupp, det är deras lag på plats. Så att,
Nej, de har, jag tycker de har slösat bort, slarvat bort en väldigt bra möjlighet att etablera sig i Allsvenskan, för jag tror det blir svårt för dem nu. Mm. Vad säger du, David, om resultatet av hela den här soppan? Nej, men till att börja med så tror jag också att man måste skicka en liten tanke till BP:s styrelse, som jag tycker har snabbt agerat och hittat en ersättare. Det skulle ju kunna bli liksom en mellanperiod, eller att vi ska snart hitta någon, utan för förlaget så är det bra att få in en snabbt, och det är bra att få in en som kan klubben och har en relation med många av spelarna. Han var ju sportchef, precis sa du det, jag zoomade ut lite grann, men Björknesjö som tar det över, Robert, var ju sportchef innan han lämnade för Frej, där han blev manager, och nu går han tillbaka, går han tillbaka till Brommapojkarna, men nu är managerroll. Så att det är en kille som kan klubben, han har ett stort BP-hjärta, han kan spelarna, och en del av dem har han faktiskt värvat till Brommapojkarna under sin tid som sportchef. Och sen är ju han, jag kan honom ganska dåligt, alltså hur han är som huvudtränare. Han har ju varit assisterande tränare i Brommapojkarna, har varit en sväng ner i Öster. Han har varit i Frej nu, Frej har ju inte gått speciellt bra. Jag var väl huvudtränare innan Mellberg var, tror jag. Ja, men alltså, sen har han ju varit i Öster, han har varit i klubben länge, både som assisterande och i tränare. Och på ungdomssidan, och sen så har han varit i Frej också. Men det jag blir lite... Det jag vet är att han är väldigt omtyckt i Stockholms fotbollen. Dels har han fått utmärkelse som årets ledare någon gång utav både domare och förbund, alltså Stockholms fotbollförbund och sådana saker. Och är ju lite Billborn-esk, tror jag, lite grann så där, bra på att fostra och liksom driva träningar och sådana saker. Så det blir spännande att se vad han tar vägen nu. Men det jag har hört om honom, bland de som har följt honom under BP och även då i Frej, är ju att han kanske då är lite mer, till skillnad från Billborn, lite mer den här så pushande tränaren, alltså att det går in och liksom pushar laget mer, men att kanske inte lika vad ska man säga, taktisk på samma, kanske taktiska nivå på det sättet. Men, och det är kanske den effekten BP behöver också, någon som kommer in med energi och sådär, men sen är det väl ganska, vad ska man säga, enkel fotboll på det sättet. Men det är kanske det som behövs. Sen sitter ju BP redan i ett tufft läge. Jag tror att de som bäst landar väl på en kvalplats. Det är ändå svår bottenstrid, och kvalplatsen finns ju ändå där inom räckhåll. Och jag tror, med tanke på hur det här ledarskapet har varit då, så kan ju inte BP-spelarna ha mått särskilt bra. Och det är en förklaring till varför det har gått som det har gått också. Så att nu får man in ett känt namn då, som förhoppningsvis är omtyckt, och att man kanske kan få energi. Bra läge också under ett uppehåll att börja liksom gnugga in lite nya idéer, och så finns det fortfarande matcher kvar att spela om. Det är lätt att prata här som att vi nästan som att guldstiden känns avgjord för att AIK har gjort ett litet dryck och att det ser tufft ut där ute. Men det är mycket matcher som ska spelas, så det finns ju tid för BP att försöka rädda upp det här. Sen å andra sidan så kollar man på Superettan, som har en ganska het toppstrid och bra lag där, så blir det ju tufft i ett kval också. Men BP har definitivt chansen. Det man kan säga är väl också att de gjorde ju en modig rekrytering på ett sätt i Mellberg. Han var ju oprövad fortfarande när han kom in. De gjorde Och då var Björknesjö sportchef när han kom in. Så att det är ändå hans beslut där. Precis. Och att de gjorde då en ganska vild rekrytering, om man säger så, i Pimenta. Och de tog någon utifrån oprövad i Sverige och så vidare. Och det var Majstorovic. Precis. Mm. Att de då går tillbaka till ett namn som de kan den här gången, i alla fall kortsiktigt, känns ju hyfsat rimligt, istället för att de ska göra en rejäl research-period nu igen och hitta tränarna långt bort ifrån och liksom överraska. De gick ju för tryggheten före konkurrensfördelen kanske. Ja, och sen känns det ju lite grann att de går tillbaka till det som var framgångsrikt, ja. Att vinna Division 1 och sen Superettan. Då var ju Björknesjö instrumental i den resan där, innan han lämnade för Frej. Så att någonstans så förhoppningsvis kanske de hittar tillbaka till det spåret igen. Och sen vet inte jag om det är tänkt att han ska sitta både som alltså den här managerrollen, eller om de kommer skruva till det lite längre fram. Så precis, det är möjligt att de tar in en huvudtränare. Ja. Valentic är ju ledig. Men vilken klubb rör i Majstorovic framöver då? Alltså han fick ju ett riktigt trist slut som fotbollsspelare i AIK, och nu en usel start på... Ska vi säga Karabach? Ja, ledarskapskarriären i svensk fotboll. Det är ju inte alls särskilt snyggt skött. Oavsett nu om han har vetat om det här, vilket mycket tyder på att han har haft koll på vad som har hänt i klubben men inte agerat. Och har han inte vetat om det, då känns det som att vad han varit liksom, i en sån liten familjärklubb som BP. Så att han onekligen har ju inte gjort det här på ett bra sätt. Det intressanta med det är ju att jag kanske var lite sträng mot honom förra veckan, med all rätt, hur han skött det här, men
jag tror också att om man har suttit som sportchef i AIK Aten, alltså man har gjort det utomlands, så tror jag att det blir lättare för honom att faktiskt kunna få ett jobb utomlands längre fram. Men det börjar bli några nu för detta bra fotbollsspelare som kanske inte har lyckats helt hundra i Sverige, och nästan alla kommer med samma surr sen längre fram, att det är dags att söka sig utomlands. Och då tänker jag på Mjällby, Larsson och då kanske Majstorovic längre fram, att det, att de är på något sätt för stora för den svenska fotbollen. Ja, det är en snygg vinkel, en enkel vinkel att ta för dem. Snyggare är verkligen. Och alla de där med Mjällby nu då, som kraschade och brann i Gävle, att bara, är så jag klar med Sverige. Alla de där tre spelarna är ju personer med ganska stor pondus, men som inte då riktigt levererat när de jag kan tänka mig att hans nästa jobb kommer i en klubb som värderar hans kontaktnät, auktoritet och namn på något sätt. Det är det man tar. För tittar man på liksom gärningen i sig, så är det jättesvårt att utkristallisera vad han har gjort och gjort bra i de klubbarna han varit i, mer eller mindre. Men fortfarande så, det finns ju många klubbar som fortfarande anställer sportchefer baserat på ett brett kontaktnät, det vill säga han kan plocka spelare på rekommendation här och där och där och där. Liksom den, dock upplever jag att den sportchefstypen kanske värderas lägre och lägre, och man värderar då snarare de som har en strategisk förmåga lite mer. Vi går vidare till veckans ämne då, och det var ju faktiskt på förslag från en av våra lyssnare att prata om de allsvenska klubbarnas egna produkter och då snarare bristen på dem i allsvenskan. Det är många som är inne på, många supportrar till sina lag som menar på att och det är ju en klassisk grej att man vill ju, drömmen är ju att se egentligen 11 egna produkter som levererar extremt bra. Det är ju kanske då en utopi, men åtminstone några stycken. Och det är många supportrar till de olika lagen som känner att ja, men det här saknas. Vi har ju pratat om det tidigare när det gäller till exempel Djurgården, som inte haft en egen produkt på evigheter. Filip Hellqvist, va? Filip Hellqvist är väl det senaste exemplet. Sen är det alltid så där lite svårt, vart drar man gränsen, vad är en egen produkt och allt det där. Och vi har väl sett Hammarby som hade några på väg upp, men som det inte riktigt har blivit någonting av. Närmsta är väl då Degerlund som nu är utlånad till IFK Göteborg. Malmö har ju varit duktiga. Jag vill ändå hävda att de har ju en del som faktiskt är där och knackar på dörren i en trupp som... De är för bra. Som är för bra helt enkelt. Nu närmast är väl Hugo Andersson då som... Brorsson spelar ju fortfarande. Och Brorsson spelar ju till exempel. Jag tycker ändå Malmö har... Svanberg spelade ju fram tills han blev såld. Det är väl det. Det har ju sålts en hel del spelare också. Saletros gick från AIK och även Norrköping, nu ska vi se. Nej. Jo, Wahlqvist gick ju också från Norrköping. Ja, precis. Och i Norrköping så finns ju Dagerstål och Alexander Fransson som har kommit tillbaka. Kalmar FF är ganska bra på det också. Men hur ser ni på det här? Jag tycker att det, eller är det en myt? Nej, jag tror att det är väldigt komplext för klubbarna, och det är lite komplext för oss supportrar också i det hela. Men alltså, stora problemet är, det är rätt många klubbar som har... ambition att bli ledande i Norden eller bli tydligt bäst i Sverige, och de ska ta sig vidare ut i Champions League eller Europa League och sådana saker. Då måste man ju också börja konkurrera på ett helt annat sätt. Det är mer pengar in i systemet, klubbarna har mer pengar att röra sig med. Alltså kommer de ofrånkomligt behöva köpa in kvalitet för att nå uppåt. Och det gör att det blir svårare för klubbarna att faktiskt plocka fram bra spelare från egna leden som tar plats i och med att man köper in kvalitet. Till exempel Tarik i AIK som köps in, eller i Malmö så Christiansen som kommer in och så vidare. Man kan ju lista en ganska lång med spelare som verkligen spetsar till trupperna. Det är svårare då att de får speltid, men ja, då hävdar jag att det blir också bättre träningsmiljöer för de unga spelarna nu än vad det var. Alltså antalet kvalitetsspelare är fler ner på varje träningsanläggning än vad det var för ett tag sedan. Och det är väl klart att de som sen då kommer ta plats kommer då vara riktigt bra, istället för att man ger någon chansen bara för att det är lite roligt och så. Så jag tror att de vi kommer se gå igenom, de kommer bli bättre och de kommer ta plats mer tydligt. Men det innebär också att de kommer bli mer attraktiva för utlandet. Och precis som du sa, det är jävligt många unga duktiga som säljs. Och då kan man ju vända mot agenter och så här, hur ser rådgivandet ut? Är det rimligt att gå tidigt?
Vad händer med din karriär? Hur mycket får du spela? Och sådana saker. Man skulle kanske kunna argumentera för att Alexander Isak har fått bättre träningsmiljö under de här åren och han har lärt sig mycket på det. Men kanske skulle det ha varit bättre om han under de här åren hade spelat fotboll vecka ut och vecka in i till exempel AIK där han kommer ifrån för att fortsätta bygga sin karriär på det sättet. Men det är ju... Sen kan vi också se Sebastian Larsson som går tidigt från Sverige, tar en lång resa och är bofast i landslaget och nu gör premiär. Eller Victor Claesson då som till exempel stannade ganska länge. Ja, jag tycker det är jättebra exempel i Allsvenskan. Och sen gick till Krasnodar och gjort det, som jag har förstått det, väldigt bra. Och nu även... just idag är en av de bästa i landslaget. Ja, och det höjs alltid röster. Alltså, sticker man för tidigt så är det fel. Stannar man för, alltså, det var ju länge med Claes, varför stannar du för? Du måste ju sticka utomlands. Vad är det som händer med din karriär? Och så väntar han och så gör det bra. Anton Saletus har ju varit en hackkyckling under många år i AIK. Där man inte, när han har fått chansen, man skriker om att ja, men, ge dem chansen så får de chansen. Och så i humöret och tålamod och supportrar, det var ungefär 30 minuter innan buropen kommer. Mm. Men han hade tålamod och fick till slut sitt genombrott och då går det fort ut. För att det ser ju klubban också, att när en spelare kämpar och sliter. Jag tycker Svanberg är också ett sånt exempel. Bologna slänger ju upp mycket pengar på grund av potentialen. Inte kanske vad han åstadkom i Malmö, även om det var bra, men det var kanske inte på 50 miljards nivå som det pratas om då. Men just det här tålamodet att hänga kvar i en toppklubb som han gjorde i Malmö, det är ju bra förutsättningar att träna och det är en, liksom en hög nivå på allting. Så att jag tror att det är imponerande när de orkar rida ut. En bra exempel på spelare som har tagit rätt och haft bra rådgivning, det är ju Ludvig Augustinsson som då är BP-fostrad och sen ville AIK ha honom. Men han gjorde, och en del, jag vet att det är från AIK-håll, så var det så här, han viker ner sig. Därför han kollade på AIKs trupp och sa att Nils-Erik Johansson, han kommer ju spela på den här vänsterbacksplatsen. Men i Blåvitt så är konkurrensen inte lika hård, jag går dit. Nästa steg till FCK, från FCK till Werder Bremen, men från FCK kunde han gå till andra klubbar också, men bedömde att det var större chans att få speltid i Werder Bremen. Och sånt, och kan tacka alltså, den i Fulham i somras. Ja, och så bygger man en karriär tycker jag på ett smart sätt. Men, han har haft tålamod. Vi ska säga så också med Augustinsson, när vi pratar om klubbar som är bra på det här, så BP blir plundrade i Sverige. Många spelare lämnar ju BP väldigt tidigt och sen så har de sina genombrottsår i andra klubbar i Sverige, Djurgården framförallt då. Men så att det blir lite missvisande. Det är en hel del unga svenska spelare som går ut och säljs tidigt utomlands men som redan har bytt klubb inom Sverige för att de har gått från BP till ett annat lag. Men jag ska säga den frågan som jag tror supportrar eller folk som följer fotboll eller klubbarna måste ställa sig, det är liksom, vad håller vi på med egentligen? Om man då tänker, ta AIK, Malmö, Göteborg, Djurgården, Hammarby, så att de har ganska stora och dyra akademier som kostar det ofantligt mycket pengar varje år och snurra runt. Då funderar jag på så här. Vad är syftet med den här akademin? Är syftet att fostra elitfotbollsspelare till A-laget? Om det är det de ska göra, då måste de ju faktiskt ge dem chansen. Mm. Oavsett egentligen kvaliteten. Då är det som är övergripande målet med den verksamheten. Eller så bör de bli mer pragmatiska. Att inte hålla på med den här ungdomsverksamheten utan snarare då ha en breddverksamhet och säga att vi ska ha 20 000 ungar som spelar fotboll för Blåvitt hela tiden. För det är framtida supportrar längre fram och det är så vi kommer liksom tjäna pengar på dem. Och ur dem kanske vi får fram någon, men vi ska inte aktivt hålla på utan vi går ut och köper in den kvaliteten. Och vissa klubbar, typ BP, de kanske är den klubben som inte ska spetsa A-laget så mycket utan deras roll inom svensk fotboll är att fostra bra unga spelare som har metoder för det, som har en struktur för att få fram unga spelare och ha en bra träningsmodell för det. Så att det blir lite skevt och jag tror det många reagerar på, att men vad fan, om vi lägger så här mycket pengar på och fostra unga spelare och så köper vi in breddspelare till och med till A-laget som gör att det blockar de yngre. Då, det är den man inte riktigt får ihop. Men den där ekvationen är ju extremt svår. Den är ännu mer tydlig utomlands än i Sverige egentligen. Där det är inte en realistisk målbild egentligen att bygga ett vinnande A-lag med hjälp av egna spelare. Det, hur bra akademi den har så kommer du inte få fram det liksom. Och det kommer alltid finnas ett mått av risk i att vilja fylla ut en trupp med egna spelare. Vi har ju sett, man förfade ju den hedervärda ambitionen inför den här säsongen i grund och botten att ha färre spelare, spetsspelare som har inköpta och fylla ut laget
med mer egna produkter, och det är väl ganska enkelt och rimligt att säga att de övergav den modellen en bit in på säsongen och förstod att det här kommer inte riktigt hålla av olika skäl då. Men det ser man ju utomlands också. Det finns ju ett ideal, kvarlevande ideal i det här, som du säger, att man ska gärna bygga ett A-lag med hjälp av egna unga spelare, och allt annat är fel, och det är alltid eftersträvansvärt. Och det är även i självaste Manchester City så klagas det ju på att inte Phil Foden får tillräckligt mycket speltid, eller det jublas något oerhört att Marcus Rashford får spela, och han är alltid, och det är naturligt att det är så, men om de här klubbarna ska vara konkurrenskraftiga, då är det ju egentligen ett ganska sentimentalt argument egentligen, att man liksom av andra värden än att hitta bästa spelare för positionen ska ge spelare chansen. Och det är en smärta man får ta i sådana fall. Liksom. Det är ju tyvärr liksom, så är det ju inte 100% fotbollsdarwinistiskt. Det är ju inte bästa man för jobbet, utan då är det en kvot snarare, liksom, en inkvotering av egna spelare som gäller. Och det gör, tror jag, i sin tur kan få ganska svåra konsekvenser för unga spelare framförallt, för det kommer en oerhörd press på de här positionerna då. Det går snabbt från att vara entusiastisk kring att det var kul att vi har en egen 18-åring som spelar högerback idag, till ta bort den jävla 18-åringen som spelar högerback, så köper vi in en riktig spelare istället som kan spela där. Och i synnerhet i de stora klubbarna i Sverige så är det ju liksom, den pressen är ju ganska svår. Men vad det behövs där då? Det behövs ju andra vägar upp. BP har ju blivit som en sorts mellan, ett sorts trappsteg för spelare där. Vi vet att du i tidig ålder får spela A-lagsfotboll, vilket du kanske inte får i de andra Stockholmsklubbarna. Alltså är det en mer attraktiv väg fram för unga spelare. Du vet att du dessutom, om du slår igenom, släpps du vidare allt som oftast. Men jag vet att det finns ju vissa som förespråkar motsvarande andra lag i Sverige, typ som de har i Spanien då, där man ska kunna ge speltid till yngre spelare. Det tror inte jag är så bra, för det tror jag att det ockuperar plats i seriesystemet och det tar död på saker och ting. Men mycket mer väl utarbetade låneverksamheter och bryggor mellan ungdomsfotboll och A-lag. Och en bättre U21-serie. Jag skulle skippa den. Den är helt dålig. Eller någonting som gör att det blir liksom kvalitet på den. Jag håller med dig. Det tråkiga med den är att det finns inget tävlingsmoment i den. Alltså, och det går inte att ha så. Nej, laget skiter i det. Då är det ju mycket bättre egentligen att spela, även om nivån kanske är sämre på spelen, att spela i Division 2, där det smäller på matcherna, än den här U21-serien. Där vissa skickar Amadou Yav och medan andra skickar sin nyupptagna 16-åring. Men det är också ett sätt för Division 2, 3-klubbar, Division 1-klubbar att profilera sig gentemot storlagen. Om de har en attraktiv spelmodell att plocka in spelarna i, en attraktiv träningsmiljö med bra tränare, med ambitiösa, med bra, liksom, bra träningsmiljö för dem. Det kommer ju bli tävling om att få dit sina unga spelare till de klubbarna. Och tvärtom då. Det blir liksom en hälsosam konkurrenssituation. Och de utsätts även för skarpt läge på en gång. Så det är liksom, det måste utvecklas mycket mer. Ja, sen tror jag, det finns ju en del klubbar också som ser väldigt krasst på det. Just där som du pratar om, David. Vilken väg man ska välja. Ska man välja att ha liksom en större bredd för att det på sikt skapar det här och supportrar som vi sen får tillbaka? Eller ska vi satsa på att vi ska få så många elitspelare? Vissa ser ju krasst på det och räknar och tittar på talangerna som finns i sin akademi och säger ja, en, kanske max två av de här kommer bli nå superettan allsvenskan, och då kanske en av dem når vår trupp på sikt. Så där finns det ju då, om man ser det på det sättet, och om vi tittar på de flesta klubbarna, så ligger det ju någonstans där. Det är ju en, kanske två, som på riktigt konkurrerar om några platser eller kanske får sitta på bänken. Där jag tycker en av Malmö och Kalmar sticker ut lite. De har ganska många som faktiskt får speltid. Då är det ju en signal om att då måste man ju faktiskt titta på själva talangutvecklingen i Sverige i stort och hur vi jobbar. Gör vi det på rätt sätt? Fast jag tror att vi gör väldigt mycket bra. Kom ihåg att det är många unga som Isherwood till exempel, som kom fram i Brommapojkarna, som tidigt går utomlands. Vi har många, nu har jag AIK en på provträning som är från Göteborgstrakten men hämnar i Aston Villa. Abdo. Så att det finns sjukt mycket duktiga unga spelare eller talanger utomlands som då lämnar, och jag har full respekt för att man tar den vägen ut. Men jag tycker någonstans att om man kollar på trupperna nu, så det finns ju, alltså man verkligen börjar kolla, så finns det ändå spelare. AIK har ju Oskar Linné förvisso från Djursholm från början, men en ung spelare som första man har vakt. Per Karlsson har ju startat i rätt många år nu och är ju, kom ju 15-16 år från Vasalund ur sig, men är ju typ fostrad där. Men jag tror kanske det är viktigt att man blir hela regionens lag dit folk vill gå. Alltså Kalmar har ju jättefint där nere, med tanke på dels en fantastisk stad, Kalmar.
Ja, jag vill inte spela i Kalmar. Eller hur? Kalmar. Nej, men alltså, det finns inget annat elitlag på samma tydlighet. Så att de blir liksom Smålands, så att de får de bästa därifrån. Göteborg ska liksom tydligt cementera sig som det naturliga steget att gå till, snarare än att de går till Elfsborg eller några av de andra Stockholmsklubbarna. Malmö är ju egentligen ohotade just nu. Har ju haft väldigt fina år nu. Och de har ju Trelleborg och sin sida som de kan liksom... Ja, låna ut, men även att liksom, det finns inte någon som är kampar högst upp. Så att de kan ju få de bästa spelarna till sig. Och det tror jag liksom att det är viktigt att det finns en någon form av lokal prägel på det. Man blir jävligt glad när man, ja, men när killen är från Fridhemsplan, han spelar nu i A-laget, eller han är från Rinkeby, han är och gör jävligt bra för AIK. Alltså det finns en igenkänning. Det har man ju hellre än att du ramlar in en Verdoljak eller någonting annat som man får ont i huvudet av från Bosnien eller var nu fan de kommer ifrån. Stipe heter han, va? Ja, då blir man ju galen när klubbarna letar utanför. Alltså, och så kommer vrak. Ja, så kommer det skit in. Liksom. Så att, men man får väl ha rimliga förväntningar också. Tittar man på till exempel, man tänker sig när U21-landslaget, det här har ju ändå skett under en tid där U21-landslaget mår väldigt bra. Alltså, det är ett guld och det är ett mästerskap och kanske ett mästerskap till här nu. Men sen också bryggan upp till A-landslaget. Man tror att hela det där laget ska spela i landslaget under hösten som kommer. Men det tar ju tid och det är långt ifrån alla som tar det här steget. Så att, det handlar lite om timing och tur också, och att när man väl får chansen att man som spelare också har ett ansvar att verkligen leverera. Ja, och framförallt som spelare se till så att man spelar. Ja. Alltså fatta, de åren är så jävla viktigt att spela fotboll. Mm. Att hela tiden vara igång med det och inte få ett hack på två år när man knappt gör en match. Ja. Men nu är ju faktiskt, ska jag säga, stora delar av 2015. Ja, men det är faktiskt med. Det är ju väldigt många som är det. Det är ju faktiskt. Både anfallarna, Gudetti, Kristelin, det är Hiljemark, det är Kraft, Augustinsson, Hellander, Lindelöf. Jättemånga spelare. Så att det är ju... Men det har tagit olika tid för dem att nå dit. Och ser vi på U21-landslaget som är nu, så tror jag att det är jag tror att det är 20 spelare i truppen nu som ska möta Turkiet ikväll. Så är det bara 7 allsvenska spelare. Resten är utlandsproffs. Men det där är ju förbundet oroliga över också, vet jag. Det pratar de ju om när de tar ut trupperna flera gånger, alltså ungdomstrupperna i alla fall, att de har problem med att unga svenska spelare inte får speltid utomlands heller, att de hamnar på bänken liksom. Och det är väl en anledning kanske till att Alexander Isak inte finns med i U21 startelvan till exempel. Han spelar ju liksom inte. Och den där avvägningen är ju, men det beror ju på vad man tror på. Tror man på då, som vi pratar om här, att man ska blodas i skarp läge och spela matcher hela tiden, så, vilket jag själv tror på. Eller tror man att det är bättre att gå utomlands till en träning? Det vi har sett också, tycker jag, mer än vad vi har varit tidigare kanske, det är, i och med att fler unga spelare går tidigt, så är det ganska många som kommer tillbaka ganska fort. Jordan Larsson kom tillbaka ganska fort. Alexander Fransson kom tillbaka ganska fort. Tesfale Teke kom tillbaka på 10 minuter. Det är ju rätt många som liksom åker ut, bränner sig rätt snabbt och så vänder hem igen, för att det funkade helt enkelt inte. Liksom. Det där är inte... Det kanske finns en lärdom att dra där också. Men som sagt, rådgivningen är ju alltid det där på något sätt. Det är ju också rätt lätt att sitta här och säga när en 19-åring får ett miljonkontrakt dinglande framför ögonen och säga, ja, och för ska klubben, vi ta verkligen och för klubben ska du bryta också benet i Kalmar? Ja, och vad som Norrköping säger när budet på Sigurdsson kommer på 50 miljoner från Ryssland. Det är inte så att du ska stanna här så vi får utveckla det vidare. Du får gärna sticka så vi mår bra som klubb i 5 år framöver. Men något som någon utav oss skrev, det var inte jag, men vi har ju, när inte du sitter och whatsappar med några spelare i Allsvenskan, så brukar du göra med oss. Ja. Och då var det någon som skrev där med hur ekonomin ändå är en tydlig indikator på hur mycket, alltså hur benägen man är på att satsa på. Ja, men så är det. Alltså en dålig ekonomi, så brukar de komma upp fler. Och därför tycker jag det är lite spännande att se nu vad Blåvitt kommer ta tag i nu när de ändå har ekonomiska problem. Och vi vet att de har gjort en liksom inventering av Änglagården och den akademin som är där. De har liksom tydligt satsat på att vi ska få upp fler spelare, och vad jag förstår så är det ser lovande ut framöver, och om inte jag helt fel så är det Niklas Alexanderssons son Noah Alexandersson på gång. Ska vara på gång upp. Äntligen är Noah. Plus att de har en Erlingmark redan på plats, och en sån grej. Och sen blev det en fullträff med Dahlberg också. Det måste ge mer smak i det här läget. Men jag tänkte, det där fattar den stoltheten man har, två före detta legendarer i klubbens
barn som sen kommer upp i nästa. Ja, det är den häftigt. Är ju jävla stolthet att känna där. Nej, men det är verkligen så att när lagen är pressad ekonomiskt, nu är ju, om man tittar jämför Allsvenskan med fem år tillbaka, det är ju fler lag som mår bra ekonomiskt och då är det ju mer attraktivt att plocka in de här stjärnnamnen som man faktiskt kan göra nu. Men i Göteborgs läge som är pressat där måste man, och BP:s läge alltid, så är det ju att titta vad som kommer underifrån. Därför så hoppas ju man att Gren och de börjar göra den satsningen. Och sen är det min tränare, vi måste bara avsluta det. Sen är det ju helt uppenbart att tränarna sitter i en jävla situation. Dels så har det ju men media som går igång så fort du får ett dåligt resultat. Supporterna börjar komma igång. Det blir ett jävla tryck liksom. Så här. Den kortsiktiga vinsten och den där tre poängen till helgen är ju jävligt för sin egen del viktig att ta liksom, för att få någon form av arbetsro. Då kanske det är lätt att, liksom, att inte behöva åka på spelvändningar, tappade bollar i fel lägen och så vidare för att man vill liksom slussa in en spelare. Och där är det ju jävligt viktigt tycker jag med sportchefen också liksom att om klubbens filosofi är att satsa på yngre spelare och ta in egna, att man också förklarar det utåt. Att okej, okay, men det här är inte tränarens fel. Det här är mitt beslut. Det är klubbens beslut hur det ska se ut på det här sättet. Vi vill satsa på egna. Och det kan ju faktiskt ge, alltså kolla Alm, jag måste ändå ge honom det, under tiden han tränade AIK, han var ju helt orädd på att satsa på yngre spelare och släppte fram dem hur ofta som helst. Mm. Liksom helt plötsligt är Noah Sunk och Sundberg in och startar liksom, och kör det liksom, vecka ut och vecka in och gör det bra. Liksom, han har ju liksom Quaison in och så vidare. Han var ju jättebra på det, men det blir en annan grej för Rickard. Men å andra sidan så med Norling nu så ser det ut att kunna bli en guldkamp hela vägen in åtminstone. Men där, det nådde ju inte allmänt till och det är kanske det som är skillnaden. Köra på egna, då når man kanske inte hela vägen fram, men om man då... Men det är också ett mått av långsiktighet i det hela. Liksom, det är klart, vågar du testa det där så kan du ju bära frukt längre fram. Mm. Men som i skarpt läge som det är nu för Norling till exempel och AIK så är det ju rätt förståeligt att man inte vågar testa det för att det kan finnas en inkörningsperiod. Eller Malmö som backar bak under säsongen. Det blev lite precis för mycket realism i det. Men jag tycker ändå, så Hammarby, det är lite märkligt att jag tycker ändå. Man gjorde en satsning och tog in Mikkelsen. Sen blev ju det fel så att man var tvungen att göra en förändring där ändå. Men då var det en satsning på att vi måste se till att den här bryggan funkar på ett bättre sätt. Vi lägger mycket pengar på vår akademi. Vi måste få över spelarna. Det har de pratat mycket om. Ja, vi pratade jättemycket om det. Så tycker jag ändå att Degerlund, han var på, gjorde det rätt. Och Leo Bengtsson såg superintressant ut. Men ändå försvinner de bort sen. När de liksom, jag tycker att när den typen av spelare förstår jag att så här, men det här funkar inte. De här är inte tillräckligt bra. Vi måste faktiskt ha lite kortsiktiga resultat och satsa på andra namn. Men när du liksom har tagit det halva steget som de två ändå gjorde och kände att får de bara lite mer speltid där, då kan det bli explosion. Så var det ju tråkigt i den synvinkeln att de liksom inte vågade satsa och nu har de lånat ut dem igen då. Nu är Bengtsson väl tillbaka i truppen men får inte mycket speltid. Nej, men där är det ju, det staplas det ju Rodic på andra spelare hela tiden exakt kring som ska in på de positionerna, så det är ju inte helt enkelt för dem. Men bättre träningsmiljö för dem, alltså om man då tänker Juric, Rodic, Ahmad och så vidare, det är klart att de kommer utvecklas där också, men de måste spela matcher. Härligt hörni, vi går vidare. Det spelades ju en landskamp igår, Nations League. Låter inte så himla entusiastisk. Första Nations League-matchen. Ja, det var ju, om vi ska börja med det, som du är inne på. Det kändes ju lite som, alltså hela surret inför, det var ju knappt något surr inför den här matchen. Och känslan, publiken, 21 000 sålda, var ganska många turkiska supportrar. Att det var lite VM-baksmälla. Är det som ett minus att det bara blir 15 000 då, eller? Nej, men alltså inte så mycket svenska supportrar. Jaha, nej, men det är ju skitsamma hur många som är. Alltså, ja, skitsamma. Nej, men jag för inramningen gör det ju någonting. Det är klart, bra inramning, men när det är hemmamatch så blir det ju konstigt att det är som att vara på bortamatch. Så blir det, alltså det är ju ett misslyckande för FF, för SVFF, får man säga. Fan. Det är klart det är. Att det liksom, Så varför ifrågasätter du då? Nej, men att det var så roligt. Det var ju 21 000 på plats. Punkt. Ja. Sen att det är några turkar på plats. Ja. Skitsamma. Ja, men då blir det ju... Det borde varit fler svenska supportrar på plats. Ja, exakt. Ja, men när vi har varit med Sverigevänner på plats. Ja, fortsätt. Jag vet inte var vi tog vägen nu. Men Sverige Turkiet. Min poäng i alla fall, det var en VM-boxmälla. Ja, något gigantiskt. Jag satt faktiskt och tänkte på det igår. Undrar om det är, har ni sett den här filmen Baksmällan? Ja. Känslan är ju att hela förbundets marknadsavdelning har kört en sån kväll i såg du någon med den där tatueringen på i Vegas? Ja.
Ja, de kom allihopa med bagagetaggen. Vart är du kvar i Ryssland tills nu? Ja, exakt. Nej, men det måste vara... Ja. Alltså, efter den sommaren, efter den hypen, ja, över, alltså, du vet, hur många som helst, 3,7, 4 miljoner kollar på matcherna. Mm. Det har varit granen. Folk har tatuerat in, ja, en jävla julgran på Olympia för att han ska liksom göra sin första match där nere. Men är det inte lite, ja, men, förståeligt då? Nej! Jo. Det är här de måste fortsätta. Ja, de måste rida på den här vågen. Jo. Alltså, kom och träffa. Det tror jag de kommer göra. Upp, alltså, sprid ut det. Nu är vi här. Vi bjud in ungdomslag och kom och kolla. Ja, okay. Rid ner på den här grejen. Fyll den här jävla arenan. Visst, en svindålig tid som matchen går. Men fan, någonting. Ja, de gjorde det ju väldigt bra när de fyllde den mot slutet av kvalet framförallt. Alltså, även på träningsmatcherna var det ju smockat. Alltså. Ja, det var ju... men nu... Det här, då är det ju också lite annat. Då är det ju skarpt läge. Ja, jag tycker inte det. Kanske inte, men det är så efter den här sommaren så var det liksom... Det var inte mer snack om... Ska de ha bussmottagning när de kommer? Alltså så var det ju... Alltså så euforiska var ju människorna. Och så går vi till 21 000, varav 6 000 turkar. Mm. Viktigt att lägga till då. Mm. Så att egentligen får de då 15 000 pers som går på den här matchen. Det är ju ett jävla underbetyg till förbundet. Ja, men det håller jag med. Alltså, och sen var ju jag pratade med en sportsliga prestation att det skulle komma en baksmälla där. Kanske inte var så konstigt. Men rent så sa ju förbundet verkligen inte. Det var ju otrolig stämning när Turkiet avgjorde. Ja. Och, men sen var det ju också... Nu sänkte de ju priserna, men lite sent... Till en början så kostade det 800 spänn att sitta på långsida. Det är 2045. Nu kan inte förbundet göra något med den tiden, utan det är ju UEFA då som har bestämt att ni ska spela 2045 måndag kväll. Den tiden suger ju för barnfamiljen, men också 800 spänn. Alltså, om du ska ta med din, ja, det... familjen på det, och ska du helt plötsligt lägga 2-3 tusen på match som, ja, och dessutom har du då hela den här Nations League som folk raljerar kring att så här, ja, men vad är det ens? Är det en träningsmatch eller är det på riktigt? Och då tycker jag inte att det är så konstigt. Nej, men det är jag tror också det är ju något, liksom, där borde UEFA tänkt till från början. Det kommer vara svårt för förbunden över hela världen, är jag säker på, att sälja in Nations League som någonting viktigt. Det låter ju som ett påhitt, det låter ju som Champions Cup när de åker till USA. Liksom. Som att man bara satt ett namn på någonting som är helt innehållslöst. Eller så egentligen. Kanske man skulle ha flyttat den här matchen till någon annan ort. Ja, det är inte helt, det är inte dåligt förslag alls. Alltså. Mm. För de är väldigt fast vid det där att det ska spelas i Stockholm hela tiden. Nu var det ju en, mot Peru spelade de i Göteborg innan VM precis. Mm. Men det är absolut läge att lägga fler landskamper i andra städer. Framförallt den här typen av landskamper, håller med dig. Kan de ta med sig arenan också? Då? Ja. Ja. Ta med sig hela arenan de drar. Och då kanske det inte heller är så bra att vi har spelare som bojkottar media. Nej. Om man vill att... Våra stjärnor också, ska sägas. Ja, Robin Olsen och Victor Nilsson Lindelöf. Victor Nilsson Lindelöf gjorde det här också under VM. En av veckorna på VM. En av veckorna. Mm. Men nu inför den här samlingen så var det... Nej, men de kommer inte göra media. Jag tycker att det är så här, jag kan förstå att deras irritation över att det rewritas, som det så fint heter, där alltså kollegor till Noa och på andra kvällstidningar och dagstidningar, sidor och sajter sitter och tar direkt, de hittar en negativ Robin Olsen och sen så slår de upp det, kritiken, eller han var sämst på plan, eller han får sämst betyg och vet, så här, som är ganska missvisande. Liksom. I Olsens fall har det hänt en gång, ska jag säga. Okay. Lindelöf är väl ett annat case som har varit ganska bra. Och sen Lindelöf har säkert liksom fått allting som negativt, någon Martin Lipton-typ i England som hatar svenskar, sitter och skriver ner honom och så slås det upp stort och sådana saker. Jag kan förstå att det finns en viss irritation kring det hela, men jag tror också att som spelare i ett landslag så måste man också förstå sin roll. De är ju idoler för väldigt många kids. Och de pratar inte med Noah egentligen. Noah är ju en förlängd arm. Det är ju supporterrösten. Så liksom, så här. Ställer frågor och sen är det supportrar som sen indirekt faktiskt betalar biljetter, köper merch och sådana saker som sen han får sin lön ifrån. Så att det handlar ju lite grann om respekt mot dem också. Och i vissa saker kanske man får stå över. Eller så är man mer tydlig och säger så här, nej, men jag pratar inte med Expressen. Eller jag pratar inte med SVT. Eller vilka det nu kan vara. Men att man men åtminstone pratar till dem yngre. Jag kollade upp lite grann med en polare som har kids och hans ungar. Så här, då, konkurrensen är ju stenhård för landslag eller för sitt eget personliga varumärke. Så nu springer de med Mbappé-tröjor. Alltså, de är coola. De måste ju på något sätt också prata till de yngre. Mm. Sätta standards och sådär. Så att jag blir lite
förbryllade över att de inte vill... Mm. Ja. Ja, men, jag tycker också att det är all rätt att vara irriterade på saker, då får de gärna säga det. Mm. Men det, var inte, det har inte kommunicerats riktigt tydligt heller vad det är som har hänt och varför och sådär. Och från landslagsledningen så heter det bara att vi kan inte tvinga dem. Liksom. Det är ju, ligger kanske i förbundets intresse också att spelarna... Jag vet ju att Janne själv, ska jag säga, stå, har ju varit väldigt tydlig med spelarna. Att vi alla tjänar på ett bra förhållande mellan oss och media. Alla tjänar på... Ja, för när Janne kom in i landslaget, då var det ju väldigt öppet. Det var ju också kontrast i Hamrén och Albeck såklart. Ja, men exakt. Men då bjöd liksom nästan in media och så. Ja, men, han, men det har alltid det har varit så från början. Han, och jag vet att han har kommunicerat så internt att liksom, de tjänar själva på att vara, på att ha en, mm. en välvillig, samarbetsvillig inställning till de här sakerna. Det här blir, får inte bli för media internt nu, för jag tror det är alltid intresserar journalister mer än andra. Jag tycker David har en viktig poäng i det, att om det nu är så att, och jag kan förstå att spelare lackar på media ibland för att det vrids och skrivs och de kanske får en känsla av att de är bara ute efter att sänka mig och så. Då får man lite släppa det, just för att man, det är inte journalisten man egentligen talar till, utan det är ut till alla supportrar runt om. Det är de man kommunicerar med. Och då att stänga dörren, och det kanske är det också för att bygga upp någon slags lite så här stjärnstatusmyt om sig. De är ju stjärnor, men att liksom höja upp den ännu mer för att vara lite så här mystisk. Jag tror också gäller att ha i och med att man handskas på sånt här hela tiden. Jag tror det gäller att ha en armlängdsdistans till alla de här sakerna som spelare. Jag tror inte man får bli för påverkad. Alltså. Jag tror att det tar otroligt mycket onödig energi och det kommer inte försvinna. Det kommer inte trolla bort det. Det kommer skriva saker om det. Det har fått leva med hela sin karriär och det är uppenbarligen gått bra ändå. Liksom det är ju mer, och det är inte att man alla måste prata allt. Nej. Det är jättemycket det handlar om, men man kan inte bry sig så himla mycket. Och det är samma sak liksom med att man får inte lägga för mycket vikt vid något jävla betyg här och där heller. Liksom. Jag är ledsen, det är så. I Robin Olssons fall så är Olsens fall så är det ju ett bevis på att han, jag sa det bara att du inte lyssnar, det är bara ett bevis på att han har tagit nästa steg. Alltså han har ju levt en ganska lugn tillvaro i Köpenhamn de senaste åren, som man känner liksom ligger i höjd med allsvenskan, givetvis ett bättre lag, men nu har han tagit livet i Roma, då blir det ju så här, det måste han ju vänja sig vid. Och fortsätter han att... Men det kan också bli en kultur som frodas, som jag tror de måste vara lite beredda på förbundet där, att om det är några som börjar, om man får ändå säga det här är ju Sveriges bästa målvakt och det är en av kanske den viktigaste mittbacken då, försvararen, som då helt plötsligt börjar bojkotta media. Alltså de har ju ett förtroendekapital och en ställning i gruppen som gör att det är rätt många som kanske tittar på dem och säger, ja, så där kan man också bete sig. Och det måste nästan berätta en liten anekdot. Det fanns ju i landslaget tidigare när Patrik Andersson och Henke Larsson och de helt plötsligt sa så här, men vi sitter ju på podium i klubblaget och det vill vi göra i landslaget också, för vi vill ha liksom distans mellan oss och media. Och då blev det där liksom. Och sen blev det att media var ju stora fienden och spelarna ville liksom inte... Det såg så onödigt ont. Och då var det en som berättade för mig som jobbade i förbundet att Micke Nilsson som gjorde debut i landslaget väldigt sent, Halmstad, Micke. Ovesholm, hur kommer det? Vad sa du? Vad heter de? Ovesholm, hans gamla lag. Ja, så kan det vara. Ringa Lasse Granqvist. Han spelade när han var 22. Ja. Hans andra landskamp, då tänker man det är ändå nytt och coolt, det är med landslaget och vet, så här. Då vill man ändå berätta det för hela världen att fan, här är jag från Ovesholm eller vad nu heter och nu spelar jag i landslaget. Det är ju jag hade ju stått med en jävla megafon framför jag är i landslaget, vet så. Ja. Han säger, måste jag göra media? Ja. Alltså andra samlingen. Herregud. Och egentligen ingen har varit intresserad av honom tidigare. Så att då var ju den kulturen väldigt fast i landslaget. Och jag tror att det har varit kontraproduktivt för liksom, folks liksom, syn på landslaget. Kanske folks vill man ju bara se det negativa också. Jag menar, hur många var inte ute och skrev om att de skulle till världslaget här i somras efter fantastiskt bra. Både Robin och Victor fick ju väldigt mycket beröm för sin VM-insats och blev hyllade. Och så kommer en negativ artikel. Ja, och det är inte lika kul. Nej, men jag tror i det här som du är inne på här också med vems landslag det här är, att det finns en sorts missuppfattning om att kanske att det är spelarnas landslag. Det är deras egendom och ingen jävel ska inkräkta. Det är också en konstig vinkling av det hela, och det går att dra en ganska enkel parallell till det som har hänt i Danmark nu då, där de tycker att de är schyssta som hyr ut sig själva till landslaget och de ska ha procentsats på hur mycket merchandise förbundet säljer och så vidare.
Det är ju inte det så det här går till. Du är där privilegierat utvald för att vara mer representerad i fotbollsförbund. Och insatsen ska ju handla mest om att ge så mycket som möjligt till fotbollsförbundet och svensk fotboll. Liksom. Och om det då är genom kommersiella intäkter eller exponering eller dina insatser på planen eller någonting annat. Det är därför du är där. Du är deras arbetsstyrka. Mm. Inte tvärtom att liksom, på något sätt att det är... Vet man ju att de får ju bonus från klubben också när de blir uttagna till landslaget. Så att det står ju med i kontraktet. Och värdet går upp på... Men, ja, exakt. Jag tror grundpoängen i den här grejen, båda de här två, det är rätt lätt att räkna ut att de är sura över vad som har, alltså att det har skrivits mycket kritik då. Mm. Även vi som jobbar i media vet ju att man rätt snabbt får lära sig att inte ta för allvarligt på positiv eller negativ feedback. Mm. Att sånt kommer hela tiden. Liksom. Så att, är man där ute i offentligheten, det räcker med att ha ett Twitterkonto nu för tiden, så skriver någon att du är dum i huvudet varje dag ungefär. Så att, såga 352 hur mycket ni vill. Nej, ja, men kör oss inte i ryggen. Ja, men den tycker jag. Jag har ju faktiskt full förståelse för att man tar de där negativa skriverierna mycket hårdare. Det är ju bara att gå till en själv. Alltså, som i somras, om jag fick 50 mejl som var snälla, men så kommer ett som är taskigt liksom. Fan, då gick man så jävla idiot. Verkligen. Och man vill ju förklara sig också. Ja, eller, i det fallet kanske bara var usel, men ja, när vi pratar om Tarik Elionossi så vill man ju förklara sig vad man menar. Ja, men du var ju helt dum i huvudet. Ja, har du tänkt den förra ja, veckan? Precis. Ja, precis. Vi har inte sagt att han är dålig. Nej, men tvärtom, med den, så tycker jag det är en bra fotbollsspelare. Med den prislappen och alltihopa som man förväntar att han skulle vara liksom den som tar fanan och går längst fram och gör fler. Bäst i serien. Ja. Men kom skitsamma. Inte mera ursäkter i era pk. Nej, men alltså, jag tycker det är fascinerande så psykologiskt det där. Hur det kommer sig att en grej tar, alltså den negativa tar så mycket hårdare än det positiva. Och det kanske... Någonstans, jag säger inte att det är enkelt, för det är viktigt att lära sig. Ja, det är viktigt att lära sig, men det är ju inte, en känsla är ju inte alltid rationell. Liksom. Det är ju väldigt sällan ens mest starka känslor har någon form av verklighetsförankring, i alla fall i mitt liv. Men så att det är ju ganska lätt att... Kalmar. Ja, exakt. Om vi då... Prata matchen. Ja, men jag vet inte om det kanske är någon landslagsspelare som lyssnar eller tittar på 3-5-2. Och nu ska vi då komma till det som kanske kommer lite kritik här då. Ja. För att om det var baksmälla kring hela arrangemanget så var det någon slags VM-baksmälla även på planen. När Sverige torskade den här matchen mot Turkiet. Det var nog inte många som trodde när det var en kvart kvar att Sverige skulle torska den här matchen. Och jag tyckte att, jag vet nog att du nämnde det här innan och jag tänkte också på det när jag läste Janne Anderssons svar efter matchen. Jag tycker ändå att han har en poäng i det. Att, vad svarar han? Jo, men att det här laget som har spelat VM har ju haft en väldigt kort försäsong i sina klubblag. Och det tyckte han syntes i slutet av matchen. När till exempel Turkiet och Österrike som mötte spelade ju inte VM. De har i sina klubblag fått vara med om en hel försäsong. De är fysiskt längre fram än vad spelarna i Sverige är. Och att det påverkar en del. Samtidigt som studion håller på... Exakt. Men att det syntes och att de tryckte dit dem fysiskt. Men också såklart finns det en psykologisk aspekt när de får det här reduceringsmålet ganska tidigt. Och att de får någon slags då, som man i hockey gärna pratar om, momentum i matchen. Ja, och sen är det ju slarv också, om vi då ska... gå och såga spelare. Så Pontus Jansson gör ju inte sin bästa landskamp direkt. Nej, och vill man använda då den förklaringsmodellen som Janne använde, som du tog upp nu också, med att de kanske är lite trötta i kroppen, så är det ju ser man ju bara Bielsas ande sväva över honom hela matchen egentligen, där han har tränat ner Jansson fullständigt. Men inte bara det, det blir ju koncentrationstapp, allting är ju konsekvens av trötthet. Vissa spelare, till exempel Albin Ekdal, har varit hemma och kräkt halva veckan. Det fanns ju andra där som också kanske hade mått dåligt. Nej, där hade de ju kommit överens om att de skulle testa i alla fall. Men han var helt körd när han gick ut, alltså, helt färdig. Och ett annat problem då är att de tappar de enda uppspelsfötterna på innermittfältet. Framförallt när Forsberg inte finns med och kommer in och möter centralt. Så liksom, då går det inte att spela förbi pressen. Det gick ju knappt i första halvlek i alla fall. Så att de har ju problem även i början på matchen, när de innan de är slutkörda då. Sen håller jag med honom att över 90 minuter, och de kanske lyckats hålla det där om de hade varit piggare. Men över 90 minuter så är det ju flera perioder där det funkar inte riktigt. De sätter inte det kollektiva försvarsspel som vi har vant oss vid. Och det, och ändå kommer de till målchanser, det måste man ju säga. De skapar faktiskt en del chanser. Men där kan inte Marcus Berg skylla på trötthet när han bränner som han gör. Och
Janne fortsätter ju försvara Berg där hela tiden. Att det är, han är en målskytt i på träningen i torsdags på Kaknäs hade han satt 6 stycken likadana lägen i gaven och det var bara en tidsfråga och så vidare. Men det var ju, man vet nu, att när det går dåligt, då refererar man alltid till att det har varit bra träning. Ja. Jonas Hansson skrev nu, exakt. Jonas Hansson på Fotbollskanalen skrev häromdagen att, eller i eftermatchen går att Berg har spelat 1000 minuter på raken utan att göra mål i anslagströja nu. Och men jag det tror kanske meriterar att någon annan jag tror att Janne Andersson också går in, han försvarar Marcus Berg så tydligt för att han känner att nej, men det finns ingen riktigt bakom som kan ta hans plats. Fast jag skulle också vilja försvara honom. Okej. Okay. Jag tycker att det är mycket i spelet som han gör väldigt bra och det är väldigt mycket i, liksom på det sättet som de vill spela. Jag håller med. Som han gör bra. Allt ifrån pressspelet, defensivt sett. Jag tycker han väldigt ofta är en bra referenspunkt när de vill få upp bollen. Han är jobbig för motståndarna. Och framförallt så om man kollar på matchen igenom, vem är det som kommer fram till de här chanserna? Det är ju Marcus Berg och så var det under VM också. Ja, men det är ju lite för att han har den rollen. Det men också inte bara det utan han är en jävla målskytt och någonstans så är det alltihop med självförtroende, med lite grann det psykologiska som vi pratade om tidigare. Ena skottet han gör med vänsterfoten, han curlar en sån bit utanför med liksom en annan självkänsla och självförtroende där, så går ju den in. Och min känsla när man ser honom spela är att den behöver bara gå i mål en gång. Så har vi en skarp målskytt. Men det där har man sett med många forwards som under en viss period har varit väldigt skickliga. De bollarna bara rullar in och så kommer de i perioder, kan vara ganska långa perioder, kan vara en säsong eller två säsonger då de är helt iskalla, steppa ner klubbmässigt och men sen kommer tillbaka. Men jag skulle säga Marcus Berg, som jag förstår, det här är ju en notorisk målskytt. Han kommer börja göra mål igen. Alltså, han var ju innan han åkte Saudiarabien också. Hur mycket Björkman han tappat där? Var ju ungdomstränare i Blåvitt. Han sa ju att de trodde aldrig de skulle få fram någon som gjorde fler mål än Johnny Brottom. Mm. Och sen kom ju Marcus Berg något år senare, eller några år, gäng år senare, och toppar det. Mm. Den här killen är, han kommer börja göra mål och jag tycker att egentligen är inte han där som är största problemet. Jag ser inte det som största problemet igår heller, utan det är väl snarare det ni är inne på här, koncentrations... Ja, jag tror att han har det i sig. Det som är lite läskigt är att det sammanfaller ju samtidigt som han drog till Saudiarabien också. Det finns ju något som menar att här, det här är en sämre liga. Så att, man trodde att, och där gör väldigt mycket mål. Är den sämre än allsvenskan? Det tror jag. Ja, kanske. Jag har ingen aning. Nej. Jag vet inte hur kvaliteten det är. Men jag håller samtidigt med också i att... Han spelar vecka ut och vecka in. Det är ju inte Guidetti. Nej. Han sitter på en bänk i Absolut. Alla väst. Jag är inte sugen på att se Guidetti heller. Så att det är Berg som ska spela. För vi har ju inget som knackar på dörren. Det var ju Jan Andersson inne på också på presskonferens innan samlingen. Att vi väntar på någon forward som vill vara med och spela. För att just nu har vi inte det. Och Robin Quaison då kanske knackar. Men han är inte Berg-typen utan är väl snarare... Han är den som droppar. Droppar. Så att det är väl tillsammans med Berg då. Men där tog ju Kristelin chansen igår, verkligen. Och efter en skakig första halvtimme då, ungefär tillsammans med resten av laget där ingenting funkade, så i samband med 1-0 målet egentligen så spelar han ju upp sig. Han gör ju väldigt bra period därefter också tycker jag, både när det gäller bollmottagningar och han är jobbig att möta och det han har inte Toivonens touch och han har inte Toivonens kanske spelsinne riktigt på samma sätt när det gäller ut i det övriga spelet, men han har ju ännu mer fysik och framförallt så är han ännu mer aggressiv i boxen. Han kommer komma till chanser liksom, det på ett annat sätt, och han är farligare i inläggsspel än vad Toivonen var skulle jag säga. Så att det var väl det positiva med den här matchen, att det offensiva ändå fanns här. Försvaret vet vi att där tror jag vi hittar tillbaka till våra grunder. Granqvist kommer att komma tillbaka och att man får upp fysiken och ett bättre fokus. Men positivt att vi hittar målchanser utan Emil Forsberg och att Viktor Claesson fortsätter att vara så där bra och ligga bakom det mesta offensivt. Så att det fanns ändå ljusglimtar med det, men det är klart att det är inte bra i ett val. Att visa att han håller. Men verkligen, han gör ju en jättefin insats. Ja, jag tycker han gör en hel... Sen undrar jag, det här är ingen kritik mot Sebastian eller Albin, men jag tycker att våra backar blev ganska mycket exponerade. Det fanns gigantiska ytor för liksom dulkarna att liksom anfalla på. Det är klart att det blir svårt för Lindelöf och Jansson där centralt och även liksom för ytterbackarna att lösa det. Så att det var ju det kollektiva spel. Sen om det beror på trötthet att de inte orkar liksom att ta jobbet hem. Jag tror det såg ut så igår i alla fall. Mm. Eller vad det nu kan vara. Men jag tycker det finns positiva grejer från matchen igår. Dels ett anfall, jag tror att det är matchen 26, jag tror jag skrev till er, fint anfall nu, som börjar verkligen att spela ur sig bakifrån. Och där ser man ju Robin Olsens extrema
liksom, USP eller någon liten som målvakt. Så han sätter ju en passning som, ja, med all önskvärd tydlighet som sista gubbe. Men den går ju mellan två stycken turkar och det är precis utanför straffområdet. Där, i och med att han är så vågad också precis i den passningen, så öppnar upp ganska mycket för Sverige. Sen är det liksom one touch hela vägen fram tills, jag tror att det är Berg som tar avslutet, eller om det är Kiese Thelin, någon där uppe. Men det är ett magiskt anfall, en av de bästa. Så att det finns, tycker jag, väldigt mycket bra grejer i det hela. Men sen är det klart att tanken styr resultatet och de misstagen som görs. Men sett till vad man kan förvänta sig av ett svenskt landslag eller hur det faktiskt ser ut med de spelartyperna vi har, så tycker jag liksom att de fortsätter gnugga på på det sättet som har givit en ganska VM-sommar. Precis, och i mars 89 så har det ju gått vägen. Det är liksom, det är ju att de är förtsatta sen efteråt. Och då hamnar ju också de dåliga perioderna i ett annat ljus när det inte håller på slutet. Sådär. Och sen måste jag säga, det som är intressant med Nilsson Lindelöf, och det är väl i United när man ser honom spela där, så är det ganska ofta han har boll och sen slår han liksom en enkel passning och sen så lite grann gestikulerar att han inte har någon att slå passning till. I landslaget så har han boll i liknande lägen men kanske ännu färre alternativ. Men där känns det som att han har ett självförtroende och kanske en status på ett annat sätt som gör att han vågar slå eller trä in en svårare passning eller göra någonting. Kanske en coach också som... Ja, absolut. En bättre män. Alltså, som inte vad allt det nu beror på. Med att han ska petas så fort han... Nej, och där tycker jag han ser mycket lugnare ut. Han ser mycket bättre ut och jag tycker att han gör igår en bra match. En riktigt bra landskamp som mittback. Och Pontus också i första tycker han är bra, och fram tills kanske när orken tryter så tycker jag det ser bra ut mellan de två. Däremot tycker jag att lite grann med något Micke Lustig så satt och funderade på, han har ju varit väldigt viktig under kvalet med att ta sig framåt offensivt med hans inlägg, och att han där, jag har sett Lustig göra bättre landskamp, inte sagt att han var dålig, men jag tycker han har ju varit svårt väldigt viktig. Svårt att bedöma vad som berodde på honom och inte med tanke på hur det såg ut på slutet, men jag tycker inte han gör en dålig match igår heller. Nej, jag sa bara att man har sett honom betydligt bättre landskamp. Vi lämnar Nations League och Sveriges match mot Turkiet. Och så runder vi om och tittar på kommande omgången i Allsvenskan som drar igång nu igen. Och vi har bland annat Örebro, Sundsvall, Östersund, Malmö FF. Det blir en intressant match för Malmö FF där. Med tanke på att nästa vecka är det väl, så ska man möta då Schenk på bortaplan. Och nu är det en konstgräsmatch. En av de längsta bortamatcherna för Malmö. Hur man kommer resonera där. Nu har man förvisso då fått vila lite. Men Östersund med tre raka torsk, va? Ja, exakt. Utan Godos, så de behöver ju studsa tillbaka, för de är ändå med i kampen om de här Europaplatserna som de så gärna vill åt. Och det är väl det Malmö jagar också, även om man kanske drömmer om guld också, men det är väl främst Europaplatserna. Så det där blir en jättespännande fight. Men det känns som att Malmö är i bra slag, så att jag håller dem som knappa favoriter ändå. Ja, det har varit lite intressant att se hur Malmö väljer att ställa upp under de här kvalen med speciellt yttrarna, vilka som spelar Allsvenskan och vilka som spelar de här Europamatcherna. Nu får man ju se, Carlos Strandberg är väl snart tillbaka, men inför en sån här match, Marcus Rosenberg till exempel, som är, såklart är väldigt sugen på att göra en bra insats mot Schenk och spela den matchen. Konstgräs uppe i Östersund, de har ju testat att köra Sören Rex Antonsson där uppe. Jag kan tänka mig att det kanske blir något sånt. Ja. Eller att Marcus Rosenberg bara spelar kanske 60 matcher. Han kan ju inte spela varje match nu. Nej. Men det som är positivt för dem är ju att nu har de har ju också en sån besättning framförallt längst fram som gör att alla måste få speltid. Nu får alla speltid för att nu är det så mycket matcher. Så hade de inte haft Europaspel under hösten så hade det blivit tuffare att hålla alla glada, tror jag. Jag tror Malmö kunde gå rent resten. Även med Europa League sedan av. Ja. Jag har spannat in deras schema. Det är fruktansvärt tufft under oktober. De har väl Hammarby och AIK kvar att möta? Ja. Till exempel. De spelar ju 4 matcher på 10 dagar. Och bland annat är AIK och Hammarby de matcherna. Så att grejer om det, då är de ruskigt starka. Bra drag. Det är de. Och sen har vi Norrköping AIK, toppmatchen med det ena laget som greppade efter guldet men inte nådde riktigt hela vägen. Och så då AIK i det extrema förarsätet, storfavoriter till att vinna guldet såklart just nu. Men det är ju
en av de tuffaste bortamatcherna. Men de kan ju boxera sig därifrån med ett kryss nu. Det är absolut ju lugnt. De kan ju kryssa där. Och, det är, och jorden går inte under för dem. Så att det, och i och med att AIK kan spela med hängsle och livrem på så sätt, så brukar de ju inte utsätta sig själva för speciellt mycket. Plus lite grann då frågetecken som var inne på tidigare då med Norrköpings, liksom den sista tredjedelen där. Hur mycket ja, kommer och, det, och är det någonting du inte ska ha problem med när du möter AIK, så är det. Dock ska sägas att det är ju fortfarande det laget som har skrämt AIK mest den här säsongen. Mm, verkligen. Norrköping. Och de, alltså när Norrköping får spelet att sitta, då kan ju vem som helst se det utspelad ut. Alltså AIK kommer få... Gör de ett mål på en fast situation tidigt, AIK måste lyfta, då är det jobbigt. Nej, men det där är en tuff match för AIK och beta av. Och Norrköping, de vill väl tro på det här någonstans ändå. Det är, nu är de 9 poäng efter, men då är det 6 då om de tar en 3 här med 9 matcher kvar. Så att de, det här är sista chansen, så de kommer gå all in här. IFK Göteborg, Elfsborg. Ja, det är sånt jävla ångestderby. Så att man hör hjärtklappningen nu. Ja, det gör man. Nu är det ett derby. Nej, okej. Det är det inte. Det är ett ångestmöte. Mm. De två emellan. Och min känsla är ju att jag tycker att Göteborg kanske har sett lite mer robusta ut än vad Elfsborg har gjort. Och, men Elfsborg tycker jag gör en bra match mot Kalmar. Elfsborg är lite sega nu i alla fall. De ser lite sega att bryta ner. De ser lite bättre ut, Elfsborg, och de är på rätt spår någonstans. Men jag håller ändå Göteborg som lite längre fram. Plus att det är hemmaplan på den här hybriden istället för plasten i Borås. Så att etta kryss på den. Jag har svårt att se att Elfsborg vinner. Ja. Och sen har vi då Stockholmsderbyt. Djurgården-Bromma-pojkarna. Där det verkar som att Djurgården kommer fortsätta med det här 4-3-3-spelet. Nu möter man ju då ett annat lag. Men av en annan kaliber. Men det blir intressant att se också vilken typ av BP vi får se. Förlorade inte Djurgården mot BP borta? Jo, exakt. Det var ju en märklig match med där linjedomaren då fick någon PET-flaska på sig från någon funktionär. Och så var det han sprang in i en funktionär och trodde att han blev träffad av en PET-flaska. Men det var massa konstiga avbrott i den här. Brönt fokus. Ja. Och där... Ja. Vad pisslar du med? Ja. Suler en pet. Men där BP, jag kan tänka mig också, som det brukar bli. Det kommer in och ett ny gammalt tränarnamn, att det blir någon slags reaktion också på det. Men Djurgården med den här derbysegern i ryggen och på hemmaplan. Det nya spelsystemet också. Ja, och Erik Johansson som gladiator på mitten. Det känns som att de... Det där tror jag, Djurgården. Ja. De kommer vara laddade här nu. Också återigen den här Europaplatsen som hägrar någonstans där. Och att de har de ju peppat upp sig själva med garanterat under uppehållet. Att vi har chansen och då BP hemma med fokus. För det kommer de ha. Det är, alltså, ofokuserat så kanske BP hade större chans. Men Djurgården är på gång. Och ska historien upprepa sig så kommer ju Badge göra 13 mål de sista 10 matcherna och säljas för 95 miljoner. Ja, minst. Så är det. Som de sen inte kommer lägga på någon ny spelare. Nej, utan nej. Är bra spara. En mittback. Ja. Ja, just det. Bergström ska hem. Ja, just det. I vinter. Ja. Sen har vi Kalmar-Dalkurd där Kalmar såklart är stora favoriter. Härliga Kalmar. Mot Dalkurd. Så jävla fint där nere. Tuff bortamatch för Dalkurd där. Och sen har vi Sirius Hammarby. Det kom ju rapporten här igår kväll om att Junior hade något problem med något knä när han skulle spela en landskap för Gabon som han inte spelade. Jesper Jansson har gått ut och sagt nu att det här var bara en säkerhetsåtgärd. Det är ingen fara på taket. Vi får väl se. Men det är ju oroväckande efter Jeppe Andersen är avstängd sen tidigare. Så då behöver man Junior som är väl den viktigaste spelaren kanske i Hammarby. Och Hammarby har ju inte den här bredden som de andra topplagen har kanske. Men De måste ju vinna nu. Verkligen. De måste vinna nu och de måste vinna mot AIK nästa vecka. När började han lira för Gabon? Det var väl i afrikanska mästerskapen, va? Alltså förra vändan? Ja, som han tog det beslutet. Han har varit... jag tycker han är så pass bra så att han borde... Om han inte har gjort det valet, kunde ha varit intressant. Varit med i en liten diskussion. Ja. Ja, januari-turné han kunde få. Ja, mer än det, nästan. En Nations League-turné. Absolut. Apropå avstängningar så blir det intressant. För nästa omgång så har vi då superderbyt mellan AIK och Hammarby. 44 000 sålda tror jag. Det är ganska många AIK-are som riskerar avstängning. Hela gänget. Så att det kan vara värt att hålla koll på. Sen har vi då också Häcken-Trelleborg. Säkerheten. Oj, oj. Där då kanske kommer en reaktion från Häcken. Efter, nu är det ju nästan 2 veckor. Då är det 2 veckor sedan AIK åkte på den där
tunga smällen, men jag tror också att det kommer en reaktion. Tror att vi såg ju rätt nyligen när Häcken städade av BP. Och det känns som att BP:s problem i defensiven kan vi se i Trelleborg också. Jag tror att när Häcken är påkopplade som de bör vara efter en sån utskåpning senast, bör kunna städa av Trelleborg rätt lätt. Ja, Trelleborg tycker jag dock, ja, det finns någonting i... Jag har sett dem lite för lite under sommaren såklart, men min känsla är att de på något sätt, jag vet inte om ni kan kolla på det också, men att de kanske börjar bli lite mer direkta i sitt spel. Alltså, de spelar ju med den ambitionen i alla fall. Problemet är att de inte, det funkar inte riktigt heller. Det är inte så... Men att det börjar sätta sig lite bättre, jag tänker på... Försvarsspelet sitter ju dock inte. Nej, men det såg okej ut den matchen jag såg mot, var det Kalmar hemma? Norrköping. Norrköping var det. Mm. Så, men å andra sidan var det kanske inte Norrköpings bästa match där. Deras buggyteam. Ja, det är ju det. Mm. Jag skulle skicka med en grej också innan vi slutar till att krya på det till Martin Östling som råkade ut för en olycka när Malmö var och spelade i Häring. Han har opererat sig så. Vad jag förstår så har operationen gått helt okej, men ändå från min sida. Mm. Från vår sida? Från vår sida. Ja, du hakar på. Ja, självklart. Det var lätt, inte alls kul, men skönt att ta ner på bettingsvägen. Och fint gjorde du det Malmö som har skickat en tröja. Dels det, och sen så är det väldigt många före detta Malmö-spelare och ledare som har skickat videohälsningar och liksom att liksom alla sluter upp. Och någonstans tycker jag det är coolt. Vi kan prata mycket vi vill om shit som händer i klubbar eller resultat eller ungdomar som inte får chansen och sådär. Men när någonting händer i en klubb så blir det verkligen där. Jag vet att Djurgården har någon hashtag Djurgårdsfamiljen lite, men det blir ju nästan som en extended family i de här olika lagen, och det måste vara, eller det är jävligt cool känsla. Jag vet att Malmö är riktigt bra på det där, att skicka ut typ en tröja när det har hänt något för någon supporter och skriva några fina rader, och det betyder mycket, så att snyggt agerat. Och innan vi slutar, en annan grej. Det är ju klart att vi hackar lite grann på spelare nu som inte ställer upp. Och jag hade väl någon tanke om att hela allsvenskan börjar bli lite mer stängd och så. Men jag noterar också att det finns andra tränare som går andra vägar än att stänga ner. Det är ju Poja Asbaghi som fan alltid ställer upp, känns som, när liksom folk i runt omkring Blåvitt, om det är poddar eller intervjuer eller sådana saker. Han är jävligt bra på att förklara också sina byten, hur han resonerade och så. Den transparensen som han står för tror jag fler skulle kunna kolla på. Det ger... Stefan Billborn. Ja, nu är de exakt. Lite olika delar. Det är kanske lättare att ställa upp. Jag tror att Stefan Billborn har gjort det ändå. Jag tror han har gjort tyngre, det. Men det är lättare. Poja har haft en väldigt tuff säsong. Ja, men han, där är två han kan ju få kritik när han byter in en spelare så går det inget bra för en. Och så blir folk, vad fan byter du in? Då säger han så här, jag gjorde det därför att. Och så gör han en längre utläggning. Och de är bra på att snacka också. Vad sa du? De dyker inte bara upp. Nej, men jag tror att ökad förståelse för verksamheten. Jag tror att det är liksom, så länge en klubb och en tränare orkar ta det jobbet, extra jobbet som Poja gör, så tror jag att det kommer lugna ner allt ifrån vad folk får höra på Twitter eller samtal. Så. Och det viktiga är att inte bry sig så mycket om vad alla säger på Twitter. Ja, eller stänga ner Twitter. Du har gjort det nu, va? Ja. Du är inte tillbaka än? Nej. Kanske ska köra en kampanj då på Twitter. Ja, precis. Tillbaka kan man säga vad man vill om David på Twitter? Exakt. Och ni kan säga vad ni vill om 352. Det får ni vi göra. Finns på Twitter. Vi finns på Twitter. Där är han. Så det är bara att skriva. Där är Davids nya konto. Härligt hörni. Tack för idag. Och tack till er som har tittat och eller lyssnat. Vi är tillbaka om en vecka igen. Vi hörs då. Hej då.